400. Vänster tre över krön, halvlång, öppnar 80. Höger 5 över krön, nyper 4, 150. Höger 3 minus halvlång, 80. Höger 4, 80. Höger 4 plus över lyft, 60. Höger 3 minus halvlång. Till vänster 2 minus som öppnar och halvlång. 100. Vänster 3 minus. Till höger 5 lång. Vänster 5 halvlång, nyper 80. Höger 3 minus som nyper. Till vänster 5 över krön i vänster 5. Till höger 4 minus över krön, 80. Öppen höger 1 minus, 80. Krön höger 2. Vänster 2 minus, nyper. Höger 4 plus, 80. Höger 4 minus, 80. Vänster 6 över krön. Till höger 620. Varning. Vänster 2 ner över krön. Halvlång. Till vänster 4 över krön. Till höger 4. Och vänster 6, höger 2 minus, 80. Vänster 4 plus, till höger 6, till vänster 3 plus över mål,